Samuel, match igen. Du har skjutit in dig. Hur är formen? Ja, det känns bra tycker jag. Det ska bli sjukt kul att spela Skandinavien igen för fansen, så det känns bra. Senaste matchen, vad tar du med dig från den? Jag tycker vi skapar mycket lägen. Tycker vi har bra fart. Så det är det jag ska ta med mig till matchen. Om man kollar på ditt spel, du vill ju gå på allt. Gå på alla puckar. Berätta om din vilja för att göra mål. Jag har alltid gillat att göra mål. Sedan jag var liten liksom. Och det är roligt att man kan göra i hockeyn. Det är bara roligt att göra mål. Ikväll är du matchens profil och du är ju verkligen med i A-laget. Berätta om din väg in i A-laget nu. Hur har det varit? Ja, det har varit en tuff resa. Startade med J20 lite och lite med A-laget på försäsongen. Sen har jag fått mycket förtroende här i A-laget och tycker jag har gjort det bra. Så nu bara fortsätta på det här spåret. Berätta hur det funkar i första linjen med Ryan Lasch och Joel Lundqvist. Jo, det funkar ganska bra tycker jag. Jag tycker vi skapar bra chanser och har bra fart på rören. Så det är jäkligt kul att spela med dem. Matchen ikväll då? Rögle kommer till Göteborg och spelar i Skandinavium. Hur tror du matchen kommer att bli? Det är en tajt match. De har vunnit mycket på det senaste Rögle. Så det gäller att vi har respekt för dem och att vi ska göra det vi är bra på, så ska vi nog gå vägen ikväll. Ett formstarkt lag som de är, bör man förbereda sig på något annat vis då och tänka annorlunda, eller är det som vanligt? Jag tror det är viktigt att vi ska fokusera på vårt spel. Att vi ska gå ut och köra liksom, då ska det nog gå vägen i dagen. Lycka till ikväll då. Tack så mycket.